lite till. Så. Och sen får man stampa lite på sidan. Gör ni det här? Så ja. Till. Så. Nu är den klar. Nu tar vi nästa. Då tar man två stora steg. En. Två. Ja, här någonstans. Stoppar ner den där. Ja. Stoppar ner den där. Så. Stampa. Nu måste vi ha lite jord på den. Man tar lite jord om den. Så. Man tar lite jord. Det blir bra nu.